hei, mine venner. Antagelig kommer ni inte att förstå någonting. Det är lätt att finna och se på metata och därför gör de det underbart antagligen. Ja, vi är sista gången här nu för ett tag. Vi går nog och kan våra grejer. Och sen går vi iväg och sen ska vi se hur vi kommer till Fjordoffen. Vi hade ju ett djurplågeri är detta absolut mega. Om jag skulle vara längre här så skulle jag klippa genom alla hästtrådar här. Och detta som var i princip mest skenbart, jag sa ju detta till henne, att hon utnyttjade detta i lugn och ro. Och hon sa till mig att jag kommer och får mycket problem. Wow, det är nämligen svenskarnas förmågan att lyssna vad man säger. Jag sa ju att jag inte, jag skrek ju inte till henne. Jag sa ju det bara helt normalt. Och hon tänker på mina problem som jag får om jag har sådana inställningar. Att göra här i Sverige. Ja, alltså som sagt, alltså planerna är nu så att vi packar våra restgrejer och går iväg. Trots att det ser lite regnigt ut, men det spelar inte någon roll. Vi går i alla fall iväg idag. Vilken livestream det var igår. Ett absolut Säpo-inslag. Jag tror inte att de kommer att lägga ut det på nätet. Våran fontänorgasmen från Charlotta von Essen. Men som sagt, jag misstänker att man kommer inte att höra någonting här i den där videon. Och lite för mycket whisky idag. Det var 4 centiliter. De känns bra. Men idag är ju dagens git-dag egentligen. Hej, Fjordorf, nu kommer jag. Nu kommer jag. Sista gången än så länge.